nu befinner vi oss i Karlshamn idag. Jag tänker ni ska få hänga med in så ska vi kolla lite. Toppen. Så förutom vårt kontor som vi har i Karlskrona och Blekinge Health Arena testlabbet så har vi ju det här fantastiska stället. Precis, här sitter vi. Och nu ska vi dyka in i konferensrummet. Jag och Henrik ska jag ta med mig och vi ska in på lite miniföreläsning som Uffe ska hålla i sen. Ibland, det behöver ju inte vara att någon kommer och föreläser. Kunskap kan jag ju få genom att prata med Olof. Det kan ju faktiskt ge, men jag tycker att ibland tappar vi att viktigt att föra fram för att leda, liksom att samtalet egentligen, där människor med olika erfarenheter sitter och pratar med varandra, är ju faktiskt kunskap. Och en effekt av det, genom att utveckla tillsammans och öka gemensamma klubb. Ja, hur skapar vi lagkänsla? Hur skapar vi klubbkänsla i föreningen? Det är ju ingenting vi informerar in, nu ska vi ha klubbkänsla. Utan det är ju någonstans att göra massvis med saker tillsammans. Det är ju min erfarenhet. Jag brukar ta det exemplet om vi skapar en utvecklingsdag i min förening och 70 av våra 80 ledare där, då har vi skapat en jäkla kraft, dels för engagemang, men också skapat en jäkla lagkänsla, klubbkänsla. Om fler människor får tycka och tänka så leder det till internt utvecklingsarbete med handling och genomförande. Alltså, vi matchar upp det här med engagemanget att öka. Ja. Vad är så för kunskaper. Deltagarna har kunskaper. Samtalet mellan ledare, tränaren och de aktiva. Vi diskuterar värdegrundsfrågor. Eller styrelsekamraterna i styrelsen. Kalle som har erfarenhet som företagsledare kanske kan ge andra. Det är ett sätt i kunskapsuppföljning. Det tredje är ju att vi tar ut experten. Lappen kommer ut och pratar om åldersanpassad fysisk träning. Eller vad det då är, det där vi för in. Jag ska visa lite exempel sen och jag tänker. Studiebesöket är ett ytterligare sätt att få inspiration. Också leda vår belöning. Internet. Bara det här till exempel att kanske i koppling till ett styrelsemöte att till nästa möte vi ska ha så kanske alla fått uppdrag att gå ut på nätet och omvärldsbevaka lite. Är det några föreningar som jobbar med ledarplaner? Det har vi som uppdrag att titta på och sen ska vi diskutera det vid nästa, i anslutning till nästa möte när vi träffas då. Upplevelsebaserad aktivitet. Ja, då har vi ju det här med testlabbet. Att det här med kanske istället för att ha en expert som föreläser om kost så gör vi som Martin gjorde, engagerade Ica Florensson. Som lagade mat tillsammans med ungdomarna och skapade ett helt annat lärande om kost än att någon föreläser. Och boken, varför? Det är ju i alla fall den gamla modellen. Så här lär vi, det är de här redskapen vi ska koppla på för att de som vi jobbar med ska kunna lära sig.